Hej och välkommen till Hotspot. Under 2023 blåser en strid upp inom socialdemokratin i Botkyrka kommun. Det har uppdagats att kriminella gäng har infiltrerat en fritidsgård i kommunen som drivs av ABF. Och barn- och fritidsnämnden har efter framkomna uppgifter beslutat att lägga ner verksamheten. Kommunordförande Ebba Östlin och ABF som driver fritidsgården hamnar i en maktkamp som når ända upp till toppen av det socialdemokratiska partiet, där man tar ställning mot den som vill rensa upp i de kriminella elementen. Exemplet är bara ett av flera som sätter fingret på svårigheten att ta itu med organiserad brottslighet när den möter svensk offentlighet. Som gäst i dagens program har jag Andreas Henriksson, journalist och tidigare socialdemokratisk politiker, som satt sig in i dessa frågor. Välkommen att lyssna på vårt intressanta samtal. Hej och välkommen till Hotspot, Andreas Henriksson. Tack, hej. Jättekul att du är här. Jag tänkte vi ska tala en hel del om svensk politik. Mm. Svensk socialdemokrati i synnerhet, för du är en gammal socialdemokrat. Ja. Du har varit med i SSU, kommunalrådssekreterare. Ja, sitter fullmäktige från Södertälje. Jag Precis. Brukar säga, presentera mig enkelt. Jag har 10 år i politiken, 25 år i journalistiken där jag har skrivit om politik och ekonomi. Så att politik har jag pysslat med hela mitt vuxna liv, eller från mitten av tonåren uppåt, men på olika sätt. Just det. Och vi ska ju prata om det politiska systemet. Mm. Och du har ju själv beskrivit dig själv som hästväljare. Mm. Vad är det för någonting? Ja, men hästväljare, det är ett vedertaget begrepp inom statsvetenskapen. Och det betyder att man är väldigt trogen och lojal det partiet som man alltid har röstat på. Man, i skämtsamt så kommer man rösta på det även om man väljer en häst till partiordförande. Mm. Därav ifrån det namnet. Det är alltså väldigt lojala väljare. Sådana väljare som är lojala, som alltid går och röstar. Och som partiet under sina valkampanjer aldrig behöver kämpa för att vinna. Utan snarare vill man väl i så fall få dem kanske att prata väl om sitt parti eller försöka vinna väljare när man sitter på jobbet och vid kaffebordssamtal och sådär. Liksom, träffa grannar och vänner. Det här måste väl komma från när Caligula utvalde sin häst i en citatus att bli senator. Ja, alltså, hästen gör lika bra jobb som ni gör. Ja, jag kan inte exakta bakgrunden, men det är en mycket kvalificerad gissning det där tycker jag. För det är ju en klassisk, så att säga, historisk bakgrund där till just hästar i politiken. Just det. Men jag tänker att det är inte bara Socialdemokraterna som har hästväljare, det var ju andra partier också. Ja, det där har ju, alla partier har ju en lojal kärna som aldrig, eller det ska gå väldigt långt för att de antingen ska överge sitt parti genom att ligga på soffan eller rösta på ett annat parti. Liksom. Mm. Så det där har alla partier. Men jag menar, framförallt så har det här varit väldigt starkt i socialdemokratin eftersom det är ett folkrörelseparti och med sin nära koppling, nära koppling till LO och fackföreningsrörelsen. Mm. Det var ju, det ska man ju ha klart för sig, det var ju LO som grundade socialdemokratin och när de insåg att vi måste börja jobba politiskt också. Vi kan inte bara jobba på arbetsplatserna och med arbetsgivarna liksom. Så att det är ju den där folkrörelsetraditionen som gör att de är väldigt starka. Där finns det till exempel en likhet med Centerpartiet. Att även om de är små så är det ett väldigt starkt folkrörelseparti. Framförallt när man kommer utanför storstäderna på landsbygden. Där de har sina säkra väljare. De har ett antal kommuner som alltid är centerpartistiskt styrda. Det är oftast inom en koalition. Men kommunstyrelsens ordförande är alltid centerpartist där. Och det är ett tydligt exempel. Säffle och Sunne. Ja, precis. Och jag menar, sen har du ju Moderaterna som har sina starka väljare sedan lång tid tillbaka. Det allmänna valmansförbundet och högern. Du har ju Folkpartiet, eller Liberalerna som heter, Folkpartiet tidigare, som jag brukar skämtsamt kalla för adjunktpartiet, som är till exempel jättestark i Uppsala, där har sin starkaste valkrets. Docentpartiet, så där i de här stora högskoleorterna så hittar du alltid en massa liberala väljare, alltså tidigare Folkpartiet då, som också är den typen av väljare. Liksom. Mm. Men jag tänkte så här, hur stor andel tror du av väljarkåren är hästväljare, och vad gör det med det politiska systemet när politikerna vet att vi har en viss procent som vi alltid har i vår ficka? Ja. Skapar inte det liksom en viss politisk arrogans också? Ja, det kan det ju göra på ett sätt, men framförallt så är det ju så att man vet att hästväljarna behöver i princip aldrig vinna, utan det är de som kallas för marginalväljare som avgör valen. Det vill säga de väljare som kan tänka sig att hoppa mellan olika partier. Och i Sverige då framförallt hoppa över blockgränsen. Alltså från det röda blocket till det blåa. Eller från det socialdemokratiskt ledda blocket till det borgerliga moderatledda blocket.
Vi har ju samma sak i USA till exempel. Nu kommer det upp ett presidentval där. Mm. Där det är egentligen inte ett presidentval, utan det är 50 olika presidentval i varje enskild delstat som genomförs på en och samma valdag. Och i praktiken så är det så att det valet avgörs inte i 50 delstater utan i 6 delstater som har svängt i de senaste valen. Antingen till demokraterna och då har det blivit en demokratisk valsegare som demokratisk president, eller så svänger de till republikanerna. Det gjorde de till exempel när Trump vann valet. Så det är 6 delstater i USA som avgör valet. Och det gör man ju att man lägger in alla resurser på att kommunicera med dem. Och man utformar ju också väldigt mycket politik efter dem. Mm. Det är ju likadant som när vi har de här marginalväljarna i Sverige. Jag brukar prata om att ett exempel på en marginalväljare, det är en barnfamilj i medelklassen som bor i ett radhus i Nacka i kommunen utanför Stockholm. Därifrån råkar ju då partiledaren Magdalena Andersson komma också. Men det är bara en slump, jag pratade om det innan också. Och då blir det ju väldigt mycket policyutveckling, politikutveckling som är skräddarsydd för en viss del av svensk medelklass kan man säga. Och det tycker jag är lite synd, för då tappar man ju bort andra delar av valmanskåren och väljarkåren. Och viktiga politikområden. Nu tycker jag att man ser en liten skillnad på det där. Till exempel så har vi ju börjat prata om landsbygdsfrågor, glesbygdsfrågor på ett helt annat sätt än vi gjorde tidigare. Och där ser vi ju då inom det området två nya aktörer tycker jag. Dels Sverigedemokraterna, Jimmy Åkesson som har åkt på någon sån här korvätarturné ute i landet. Kristdemokraterna är starka på det. Tittar vi återigen till USA, på USA, då har vi exemplet Donald Trump där han vann. Att han åkte runt i de så kallade rostbältet som var såna här gamla nedlagda industriorter, nedlagda gruvorter små. Och så hade han ett och samma budskap där han sa bara att jag hör er, jag ser er. Jag vet att ni vill egentligen inte ha någon hjälp av oss i Washington. Det är inte det ni är ute efter, utan ni vill ha ett helt ordentligt jobb som gör att ni kan försörja er familj och sätta mat på bordet, betala hyran och köpa kläder. Och det där gick han ju väldigt starkt på, därför att framförallt så hade demokraterna glömt bort det där. De tog de där väljarna för givet, men det visade sig att det funkade riktigt inte så liksom. Utan där lyckades Trump skjuta in sig i det som egentligen i teorin är klassiska demokratiska väljare, men som visade sig inte vara det längre liksom. Men är inte det här liksom en triangulering vi ser? Börja med Clinton som tar mittenväljarna. Tony Blair som går in och också tar mittenväljare. Vi ser samma sak med Reinfeldt, för att han går åt vänster, blir en, tar arbetarväljare och likadant med det republikanska partiet nu. Ja. Att det sker liksom en form av rokad, att jo, men det, de tidigare vänstervälgarna idag går till högerpartier. Ja, ja, visst gör det. Och tidigare akademiker blir vänsterväljare. Ja, ja, jag brukar ju säga så att anledningen till att Nya Moderaterna, som de kallade sig då, vann valet 2006, det var för att de var bättre sossar än sossarna själva. Det är ju ingen snack om saken, och då är framförallt när det handlar om frågor som ekonomi och jobb. Jobben där Socialdemokraterna alltid har varit starkast i svensk politik, när man mäter vad folk har högst förtroende för partiet. Men sossarna tappade det. Alltså det starka förtroendet, Moderaterna klev in där istället, tog över den positionen, då vann de valet. Man kan ju också beskriva det här som någon slags megatrender. Om vi tar en megatrend, kom ju början på 80-talet med den liberalisering, den liberala våg som kom med Thatcher i England och Reagan i USA. Men då ska man ha klart för sig, och också i Sverige början på 80-talet med det som kallades kanslihushögern och Kjell-Olof Feldt. Men då ska man ha klart för sig att hävda att man ska inte tro att det här var någonting som skapades av Thatcher eller Reagan, att det fanns någon stor liksom hög konspiration som satt på några tankesmedier och bestämmer sig för att nu ska vi föra väljarkåren åt höger, utan det där kommer av sig själv. Alltså, de här megatrenderna, det är som stora vågor, och sen kommer det politiker som är skickliga på att rida dem. Thatcher och Reagan var jätteskickliga. Feldt och hans medarbetare i det som kom att kalla kanslihushögern var jätteduktiga på att rida den vågen i Sverige. Men det var inte de som skapade den vågen. Nu hävdar jag att nu har vi en likadan stor våg, men som är en slags nykonservativ våg. Som vi kan se i ett antal länder. Vi har Trump i USA. Vi har i Sydamerika, som jag kan ganska bra för att jag har varit gift med en argentinska, så har vi den typen av politiker, högerpopulistiska, neokonservativa politiker i Brasilien, i Argentina. Vi tittar på dem i Asien, där har vi i Filippinerna ett väldigt motbjudande exempel på det. En person som vann valet genom att komma från militären och sitta och skryta över att han hade begått mord och vann valet på det. Men
återigen, alltså det är exempel på hur de här stora vågorna rullar över tid i politiken och i historien. Och sen är det frågan om inte vem som skapar dem, utan bara frågan om vem som rider dem skickligast som politiker. Mm. Men vi har ju i vänstern här så fångar man ju då väldigt mycket akademiker, eller hur? Alltså, ja. Vänsterpartierna blir akademikerpartier, vi ser det i Miljöpartiet. Ja. Vi ser Socialdemokraterna. Ja. Väldigt tydligt. Centern har bytt lag. Ja. Kanske allra tydligast hos Vänsterpartiet faktiskt, där Nooshi Dadgostar, deras nya partiordförande, vill rulla tillbaka eller vill flytta om Vänsterpartiet genom att få tillbaka massa arbetarklassväljare som de hade tidigare, men de har förlorat. Idag är ju Vänsterpartiet ett renodlat akademikerparti för kvinnor i offentlig sektor, typ exempel socialarbetare eller kanske förskollärare eller någonting sånt, så att säga, va. Och då återstår att se om hon lyckas, men det har ju varit väldigt diskussioner och mycket omvälvningar nu när hon lägger fram ett nytt partiprogram, och det är ett sätt som hon och partisekreteraren Aron Etzler försöker göra om partiet. Ska vi se om de lyckas eller inte. Aron Etzler till exempel har ju skrivit en bok om de nya Moderaterna, alltså hur Moderaterna gjordes om, moderniserades under Reinfeldts ledning och så vidare. Och lite 3-4 nära medarbetare. Han var det, Anders Borg och Ulrika Schenström och sånt där vi pratar om. Alltså duktiga kommunikatörer. De var duktiga på att göra om policyn. De var duktiga på att kommunicera omgörningen. Och de red vågen på rätt sätt. Och den här boken som Aron Etzler har skrivit om de nya Moderaterna, det sägs allmänt av alla som har läst den, och jag nästan också håller med om det. Det är den bästa boken som har skrivits om nya Moderaterna. Och varför skriver Vänsterpartiets partisekreterare den bästa boken om det? Jo, men han vill ju lära sig om hur man gör om och moderniserar ett parti. Mm. Och så kan det bli så intressant att se om Vänsterpartiet lyckas med den omgörningen. Mm. Men du, Henrik, du har ju också skrivit om välfärdsbrott. Ja. Och jag tänkte lägga och titta på det här gränssnittet mellan brottslighet och politik. Mm. När vi ändå talar om det politiska fältet idag. Och när du skriver den här boken så snubblar du på någonting som händer i Botkyrka. Ja. Så jag tycker du gärna får berätta för att illustrera hur politiken har förändrats idag. Ja. Först kort om den här boken. Jag skriver en bok om den här nya brottsligheten som kallas för systemhotande välfärdsbrottslighet. Den är delvis kopplad, men bara delvis, till de här kriminella gängen som skjuter ihjäl varandra. Där tonåringar springer omkring och skjuter ihjäl varandra på gator och torg med militära automatvapen, vilket är helt absurt. Men det pratar vi väldigt mycket om. Men vi pratar inte om den här stora, där de stora pengarna finns i den här systematiska ekobrottsligheten, som väldigt mycket riktar sig mot offentlig sektor och hur man mjölkar våra generella välfärdssystem på de pengarna. Så det är det jag har tittat på. Och vad som hände i Botkyrka när jag satt och skrev om det här, och jag kommer ju då från Södertälje, så Botkyrka är grannkommunen. Botkyrka är en av Socialdemokraternas absolut starkaste fästen i hela landet. Det är den poängen ska man ha klart för sig, eller det ska man ha i bakhuvudet när man tittar på det här. Och vad som hände där var att det visade sig att ABF drev ett antal fritidsgårdar och fritidsklubbar, som de hette, det vill säga mindre fritidsgårdar, på kommunal entreprenad, alltså på uppdrag av kommunen. Kommunens skattebetalare betalar, om det kostade 9 miljoner per år eller någonting sånt där. Och det visar sig att de här hade ju blivit infiltrerade av tungt gängkriminella i ett av de tyngsta, så att säga, kriminella nätverken som finns, det så kallade Vårbynätverket, där man hade de här fritidsgårdarna som någon slags värmehus. Man satt där garanterat, planerade brott. Jag är helt säker på att man rekryterade nya barnsoldater, för det gör man på väldigt många fritidsgårdar och så vidare. Och det där gick ju så långt och blev så problematiskt att kommunen bestämde sig för att sätta stopp där genom att låta kultur- och fritidsnämnden, som hade ansvar för det här, de anlitade ett av Sveriges större säkerhetsföretag som gjorde en utredning. Vem slog larm om det här från början? Ja, det vet inte jag exakt hur det gjorde, men det var känt. Alltså, poängen är att det här var välkänt. Det hade varit välkänt i flera år i kommunen och framförallt i ABFs ledning lokalt. Men man valde ändå att inte göra någonting åt det. Så när den här utredningen kom då, som är skriven, och då ska man klart för att de här säkerhetsbolagen, det är ju sådana som man ser ut på gator och torg som har väktare, men de har inte bara det, utan de har väldigt duktiga före detta poliser som gör renodlade brottsutredningar åt företag till exempel som är utsatta för brott och sånt. Och det var de här som klev in och så gjorde de en utredning om hur det går till på fritidsgården, och den var ju rent häpnadsväckande, för den berättade om alla sådana här saker. Till exempel att det hade förekommit knark på någon fritidsgård som
bara hade försvunnit upp i luften. Någon av de lokala cheferna hade tagit hand om det och sen vet man inte var det hamnade. Det hamnade i alla fall inte hos polisen där det borde ha lämnats in och så vidare. Så att det där slutade ju rakt om med att kommunen bestämde sig för att så här kan vi inte ha det. Vi stänger dem. Vi stänger ner den här verksamheten. Vi kan inte betala det här med skattebetalarnas pengar. Och man visste ju naturligtvis att det var det här man skulle komma fram till. Annars hade man aldrig beställt rapporten. Men man behövde någonting vitt, svart på vitt på papper som visade att jo, men så här illa ställt är det på våra fritidsgårdar. Och då tycker man ju så här, som vän av ordning och gammal då, ja, men jag är både undersökande journalist men jag har ju kvar mina politiska värderingar som jag brukar själv kalla mig för gråsosse. Det är väl att självklart att man stänger och slänger ut dem. Men det var inte alls självklart. Utan det fanns då en falang som bestod av de här, framförallt i ABF, men också anställda på fritidsgårdarna. Men där det visade sig att det fanns nära personliga släktband och så vidare, kopplingar till det här tunga nätverket. Som blev skitförbannade på kommunen. Både på fritidsgården och på ABF, eller? Ja, det är alltså, exakt. För ABF anställde ju folk på fritidsgårdarna. Så ABF och fritidsgårdarna var i praktiken samma sak. Det går liksom inte att skilja dem åt. Utan det så är, vi har det liksom folk på ABF som har kopplingar till kriminella nätverk? Ja, som är anställda på fritidsgårdarna. De är ju anställda på fritidsgårdar som drivs av ABF. Och betalas med skattebetalarnas pengar. Men det gör de ju som på vilken upphandling. Uppdrag som helst. Man, så det är ABF krasst, som styrde de här fritidsgårdarna. Om man ser krasst på det här då, så kan man ju säga att delar av ABF har blivit infiltrerat av kriminella nätverk. Ja, och det var så här. Det var så här enkelt var det. ABFs ledning, ABFs styrelse i Botkyrka visste mycket väl vad som pågick på deras fritidsgårdar. Det råder det ingen som helst diskussion och tvekan om. Ändå valde man att inte göra någonting åt det. Och när det sen avslöjades och exponerades, då blev man upprörd över det. Försökte överklaga nedläggningsbeslutet. ABFs dåvarande kommunikationslinjer från, alltså ABF i Botkyrka, var då att nej, men det här, vi accepterade nedläggningen rakt av. Det gjorde de inte alls, utan de överklagade det i förvaltningsvägen, alltså förvaltningsdomstolarna, där man kan överklaga kommunala beslut, och de gick ändå så högt upp man kunde. Så de förde en stenhård strid för att få tillbaka pengarna och öppna upp fritidsgården igen. När de inte lyckades med det, då blev de så förbannade så att då tog de fighten internt i Botkyrka lokalt i partiet. Och då visade det sig att då kom en annan falang in i bilden. Då var det så att Botkyrkasossarna vid den tiden bestod av två falanger. Ett som var lojala med den dåvarande kommunstyrelseordföranden. Ebba Östlin. Och sen fanns det en minoritet där som tyckte att hon bedrev för mycket bunkerpolitik. Alltså hon toppstyrde kommunen för mycket. Och politiken. Och det låg en hel del poänger i, tycker jag, när jag pratat runt med folk i efterhand. Men de där två falangerna, det vill säga de som var emot Ebba för att hon toppstyrde kommunen och ABF-falangen som var förbannade på Ebba för att hon hade stängt ner deras verksamheter. För det var ju i praktiken hon som var ansvarig för det som högsta politiker i kommunen. De slog sig ihop och så började en stenhård intern maktkamp i Socialdemokraterna. Sådana har vi sett förut och vi kommer se dem igen. Men det absurda var ju att det fanns ett inslag av att det var folk där som stod på de gängkriminella sida och inte såg det som ett problem och struntade i det. Och det är ungefär samtidigt som Socialdemokraterna och Magdalena Andersson gick till valet på att vi ska vända på alla stenar. Det vill säga att nu ska vi ta tag med den tunga kriminaliteten. Var helst vi hittar den så ska vi göra processen kort med dem. Men det visar ju sig då liksom att, för att göra en lång historia kort, att när Ebba Östlin tog Magdalena Andersson på allvar, vände på den här stenen som hette ABF-drivna eller fritidsgårdar i Botkyrka och vände på den stenen och hittade massa kriminella aktiviteter där som observerade var betalda av kommunens skattebetalare, då skulle man inte ha vänt på den. För den här maktkampen slutade i att Ebba Östlin tvingades bort. Och det hon tvingades bort på ett avgörande medlemsmöte där den socialdemokratiska partistyrelsen tog ett beslut precis innan mötet om att utesluta 100 nya medlemmar som alla kom från Botkyrka. Medlemmar som kommer från väldigt många av de områdena där Socialdemokraterna desperat vill ha nya medlemmar. Och nya uteslöt partiet. Man ur partiet eller fick de inte rösta? Nej, man uteslöt dem ur partiet.
De hade kommit med i partiet, de hade gått med i partiet, de hade blivit liksom inrekryterade som en del av Ebba Östlins sida för att ragga röster. Vilket har skett förut och kommer ske igen när det uppstår såna här maktkamper i SSU eller i lokala partier och så vidare. Men de hade till och med fått välkomstbrev och så vidare. Men plötsligt blir de uteslutna och säger att nej, ni har blivit inrekryterade på fel grunder. Ni bryter mot stadgarna, vilket var bara ett hittepå-argument. Det fanns ingen stadgebrott i det där, överhuvudtaget inte. Vem fattade det här beslutet? Det fattade den socialdemokratiska partistyrelsen. Som ytterst ansvariga där är ju naturligtvis Magdalena Andersson och Tobias Bordin, partiordföranden och partisekreteraren. De är personligen ansvariga, i synnerhet partisekreteraren. Tobias Bodin är ansvarig för det här uteslutningsbeslutet. Men det absurda var att när det här uteslutningsbeslutet, eller beskedet om det, kom bara några dagar innan det här årsmötet, då skickade ombudsmannen i Botkyrka arbetarkommun, alltså Socialdemokraternas partiombudsman, ut ett brev där han förklarade att ni är inte längre med i partiet, ni får inte gå på det här mötet och rösta, men ni är välkomna tillbaka i partiet dagen efter. Alltså det var ju ett rent hån, jag har en kopia av det här mejlet någonstans, det var ju liksom ett helt absurt hån. Och då ska man ju klart för sig att det här var ju ingenting som den lokala partiombudsmannen hade hittat på att skriva i det där mejlet. Det hade han ju blivit åtsagd att göra, utan det där beslutet kom ju betydligt högre uppifrån liksom. Jag har ju hört att det dök upp människor som hade kopplingar till gängkriminella på det här mötet i media. Stämmer det? Ja, alltså, kan du reda ut det jo, där? Jo, men det sägs så här att på det första, det var flera möten där man hade avgörande omröstningar som var väldigt tajta. Och på ett av de första mötena, på det första mötet där man hade en omröstning, så sägs det att det ska ha dykt upp sådana personer. Och vi vet att det fanns personer med kopplingar till ABF och personer där som sägs ha skrivit in sig i Socialdemokraterna precis innan det här mötet och kunna gå på det, för det var ett öppet möte. De var välkomna. De var välkomna där och då. Men de på den andra sidan var inte välkomna två möten senare, några möten efteråt. Exakt hur många det var, om de i realiteten påverkade, det vet vi inte. För att Expressen gjorde ett utmärkt gräv om det där. De har två reportrar som är jätteduktiga på att gräva i såna här frågor och har gjort det i flera år. Den här typen av gängkriminalitet, integrationsproblematik och så vidare. Och de tittade väldigt mycket och skrev väldigt mycket om vad som hände i Botkyrka och på fritidsgården och där. Och enligt dem så gick det personer som hade direkta släktband eller familjeband eller var anställda på ABF och som hade väldigt nära släktingar som var med i det här nätverket. Och röstade på det där mötet. Om det var så, det kan vi inte säkerställa om vi inte får titta på röstlängderna. Alltså vilka personer var där och röstade. Det vill inte. Det har ju de här journalisterna bett att få ut från Socialdemokraterna. Och det har inte de lämnat ut. Och det kan man ju förstå. För att om man är med i ett parti eller inte, det har man ju rätt att hålla hemligt i Sverige. Å andra sidan hamnade ju Socialdemokraterna i en sån djup förtroendekris där och då. Som ju gick från att ha varit en lokal liten maktkamp till att bli en nationell stor nyhet. Där liksom Expressen satt in några av våra tyngsta reportrar. Aftonbladets alldeles utmärkta kriminalkrönikör skrev om det här och så vidare. Så det var ju väldigt märkligt. Men det borde ju vara i Socialdemokraternas intresse också att göra internutredning. Ja, och de gjorde ju en internutredning sen på den socialdemokratiska partistyrelsen som kom fram till exakt vad vi trodde att de skulle komma fram till. Vi som satt och tittade på det här. Det tog ungefär en vecka för att den kom, och så kom den fram till att allting hade skötts enligt gängse bestämmelser, det var inga problem och så vidare. Det finns en liten rolig aspekt på det här som jag blev klar för faktiskt bara nu i början på sommaren, att tre av de personer som har varit centrala i arbetet med att avsätta Ebba Östlin, det är Tobias Bodin, det är det tidigare kommunalrådet, kommunstyrelsens ordförande i Botkyrka kommun, socialdemokraten, som sen Ebba efterträdde, och en tredje tung lokalpolitiker i Botkyrka. De har en sak gemensamt. De har alla haft tunga förtroendeuppdrag i Kommunal, i fackförbundet Kommunal. Tobias Bodin var ju förbundsordförande i Kommunal när han lämnade för att bli socialdemokrat. Och Katarina har jobbat som, ja, om det var någon valledare eller någonting sånt där på Kommunal. Och sen så blev hon biträdande partisekreterare på S. Och så finns det en tredje person som är den personen som drog igång, man kan säga. Skickade Åsa Westlund, ut en eller? Nej, inte Åsa Westlund. Nej. Åsa Westlund är socialdemokratisk ordförande i partistyrelsen och
stod på den andra sidan, tyckte inte om Ebba Östlin. Så hon var mycket den personen som fick Socialdemokratiska partistyrelsen att ändra sig. Eller utesluta de här personerna i min syn. Nej, den personen jag pratar om heter Inger Ros och har en tung bakgrund i Kommunal. Och hon ställde sig på ett ställe i Botkyrka kommun och så höll hon ett, liksom gav en liten intervju som var väldigt kritisk mot Ebba Östlin. Och det där visste inte jag, men fick lära mig nu det i början på sommaren, att när en socialdemokrat står på precis den punkten i kommunen och säger, gör ett tungt utspel, då är det verkligen, det är jättetungt. För när sossarna vill säga någonting speciellt viktigt i Botkyrka, då ställer man, då ger man intervjun på precis det stället utanför det huset. Så att det här är ju mycket så kallad kremlologi. Man måste förstå socialdemokraternas inre liv. Men det häpnadsväckande, om man ska koka ner hela den här affären, det är att socialdemokraternas starka kvinnor i Botkyrka gjorde exakt det som Magdalena Andersson sa att sossarna skulle göra. Vände på alla stenar. Hon vände på en sten, hon hittade gängkriminella som hade grovt infiltrerat kommunens fritidsgårdar, som drevs på entreprenad av ABF för kommunens pengar, 9 miljoner per år. Gjorde rent ut, slängde ut dem och det tog hus i helvete och hon blev själv avsatt. För att hon gjorde som Magdalena Andersson sa, vände på alla stenar. Och Magdalena Andersson och hennes partisekreterare tog det avgörande beslutet på ett partistyrelsemöte om, som fick henne utslängd. Det vill säga att de uteslöt de här 100 nya medlemmarna. Som hade de varit med och röstat på det mötet, då hade Katarina suttit kvar, eller då hade Ebba suttit kvar. Det vet man när vi kan titta på röstsiffrorna efteråt. Så att det, och det fick som konsekvens att ett antal ledamöter i Botkyrkas kommunfullmäktige som var socialdemokrater blev så förbannade så att de lämnade partiet. Och sen så bildade de eget. De kallar sig nu för Oberoende S. Och gjorde upp med Moderaterna och några partier till, ett par lokala partier. Om det Tullingepartiet. Ja, Tullingepartiet som var till, om det var Kristdemokraterna och Centerna. Och så var det. De gjorde i alla fall, de bildade en ny koalition som tog över styret. Och det var en väldigt duktig moderat, stark kvinna som låg profil men som förhandlade ihop det här. Så vad Socialdemokraterna i Botkyrka har lyckats göra, observera att det här är en av Socialdemokraternas absolut starkaste fästen i hela landet. De har helt på egen hand lyckats starta en intern strid som har splittrat partiet och gjort att de förlorade makten i ett så starkt fäste så där borde de aldrig någonsin förlora makten. Och det här har lett till ungefär exakt noll av självkritik internt i Socialdemokraterna. Det tycker jag är ganska häpnadsväckande utifrån att Magdalena Andersson gick till val på att vi ska göra upp med den tunga kriminaliteten var helst vi hittar den. Men det gäller tydligen inte när det finns S-kopplingar. Det är två frågor. Det ena är, om vi har två vågskålar här, man vill ju bli av med Ebba Östlin och den interna kampen i Socialdemokraterna eller ta itu med gängkriminalitet och organiserad kriminalitet som infiltrerar offentlig verksamhet. Ja. Så väger den här skålen tyngre. Hur kommer det sig att man kan hamna i en sån position? Ja, det kommer sig, hävdar jag, av att det socialdemokratin som jag gick med när jag skrev in med SSU på valnatten 85, det är inte samma parti som vi ser idag. Då hade vi en socialdemokratin där man gick med i partiet för att man ville driva en förändring av samhället, göra det bättre. Nu har vi en socialdemokrati som väldigt mycket handlar om personlig makt för enskilda individer som får tunga, välbetalda förtroendeuppdrag som de trivs väldigt bra med. Och då uppstår det koalitioner av personer där enskilda vänskapsband och lojalitetsband bygger politiska koalitioner som avgör de här interna maktkamperna. Det har alltid funnits sådana interna maktkamper i S, kan man säga, har klart för sig. Det är till exempel i SSU och Roslagskrig. Ja, sånt där, absolut. Men det här är någonting nytt, för det här är som du säger, liksom, om man 85 hade ställt frågan, ja, ska ni ha problem med grova kriminella i er kommun, ska ni ställa er på deras sida eller på de sossarna som vill göra upp och bekämpa de här? Ja, men det var ju en helt absurd fråga. Ingen hade ens förstått problemställningen. Självklart skulle man slänga ut, göra upp med de kriminella och slänga ut dem. Men här blev det istället en maktkamp därför att man såg det som viktigare. Man skapade en ohederlig allians som
som fick bort Ebba, för det var mycket viktigare än att göra upp med de gängkriminella. Alltså det är ju absurt när man beskriver frågan så här, men jag hävdar att det är precis så det har gått till. Men också för att förstå det här så har det krävts väldigt mycket telefonsamtal, mycket funderande, mycket pratande med ja, men i princip gamla bekanta till mig som ju källor som har pratat med mig under källskydd eftersom jag numera är journalist. Och när journalister inte gör det, när de inte gräver på det här sättet, då kan man hamna i den situationen att Magdalena Andersson satt i Agenda och fick en fråga om den här maktkampen i Botkyrka. Och då sitter hon och säger rakt av så här, ja men jag gör inte upp, det är inte, jag har ingenting med det här att göra. Det är inte jag som väljer de lokala partiledarna liksom, eller kommunstyrelseordförande. Nej, på pappret är det inte så, men i praktiken var det så eftersom Socialdemokratiska partistyrelsen och ett möte där Magdalena Andersson satt och styrde hela, för det är hon som styr partistyrelsen, beslöt att slänga ut de medlemmarna som stöttade Ebba. Så hon var verkligen involverad i att stötta de gängkriminellas falang i Socialdemokraterna. Jag tror inte riktigt att Magdalena Andersson insåg det, för när jag pratar runt om det här efteråt, det har blivit en stor affär, det har ju ändå liksom kommit ut i media och sånt där, då har jag hört att de källor jag pratar med säger att Magdalena Andersson är skitförbannad för det här, att hon känner sig i princip lurad, och det kan jag förstå, men det är så dags att göra det nu. Hon har väl ändå ett personligt ansvar för vilka beslut de fattar i partistyrelsen. Det där tycker jag hon borde ta sig en rejäl diskussion med sin partisekreterare, men så vitt jag vet så har det inte gjort det ännu, för Socialdemokraterna vill ju naturligtvis, tycker att det här är skitjobbigt, man vill ju lägga locket på. Liksom. Och Tobias Baudin har ju, hans fru har ju varit involverad i Botkyrka, ja, alltså, och ABF. Ja, det absurda är att hans hustru jobbade i Botkyrka kommunen med bland annat de här frågorna med tidigare, så att Tobias Baudin har vetat exakt, hävdar jag, vad som har pågått där, därför att det är väl klart att två så politiska människor som Tobias Baudin och hans hustru så här, sitter och pratar om vad man är med om på jobbet och så vidare. Men det gör man när man är liksom... Och det här är en extraordinär händelse. Ja, visst. Mm. Som gick flera år tillbaka i tiden. Så att Tobias Baudin som satt och sa, kunde säga en sak på morgonen i studio, eller i P1 morgon, en annan sak när han satt i studio 1 på eftermiddagen eller var med i TV. Som lät ganska förvirrat. Jag hävdar att han egentligen visste ändå vad som pågick där. Men man liksom ville lägga locket på. Man hade bestämt sig för att nu är Ebba tillräckligt jobbig. Nu ska vi vara bort med henne. Men vi har ju en händelse som sker om socialdemokratin. Men en annan med ABF. Jag menar, vad säger man i ledningen av ABF utanför Botkyrka? Ja, alltså där att har man ju också fått för sig att det har ju skrivits en del debattartiklar där man har försvarat ändå ABF så att säga utifrån. Och jag hävdar att det beror på att den här frågan är så jävla komplex att sätta sig in i, och man vill inte tro att det som har hänt verkligen har hänt. Men det här är också en generationsfråga, tror jag, därför att tidigare, och det som jag tror att ABF räknade med, ABF-ledningen där ordföranden när allt det skedde, och en väldigt rutinerad tidigare socialdemokratisk riksdagsledamot från Stockholms län, ungefär samtida med mig, min generation. När vi gick med i sossarna på 80-talet, då lärde man sig att alla sådana här problem och konflikter som var pinsamma och jobbiga för sossarna kunde skada partiet, det skötte man internt. Jag tror att ABF-gänget hade räknat med att det här ska vi sköta internt lite snyggt under bordet så att det inte kommer ut någonting. Och Ebba valde istället en annan linje, så jag vända på stenen. Så att alla fick reda på det. Kommunen anlitade ett säkerhetsbolag som skrev en rapport som är offentlig, diarieförd, som vem som helst kan begära ut och läsa. Det är inte bara vi journalister som kan läsa den om vi vill, så att säga. Så att jag tror att det är två... Förvirring. Det är alltså en kulturkonflikt som kommer så av att det är en generationskonflikt. Nu finns det så många socialdemokrater där ute som tillhör en ny generation som tycker att men det här ska vi liksom inte sopa under mattan och försöka lösa mellan skål och vägg, utan här har det begåtts kriminella handlingar, upp med det i ljuset, polisanmäl, dra det till åtal, gör en utredning om det hela, liksom upp med den här problematiken i ljuset. Mm. Det tror jag också lite förklarar varför man har agerat som man har gjort. Och där är då många då som har ställt sig i praktiken på de gängkriminella sidan, de tycker nog inte att det inte är bra. De tycker väl så här, det är inte bra att vi har gängkriminella, självklart inte. Men det där ska vi lösa internt. Mm. Vi ska inte lösa det på ett sätt som befläckar socialdemokratin utåt. Den strukturen måste man ha med sig för att kunna förklara det här. Så det är liksom, den här frågan rymmer många dimensioner. Men jag tycker att de är så intressanta och de är så tankeväckande. För de sker i en miljö där den tunga gängkriminella problematiken
Och inte bara det våldet som det för med sig, utan även de här, den här ekonomiska brottsligheten. När man mjölkar bidragssystemen på massa pengar. Vilket ju man kan säga att ABF gjorde i det här fallet. Liksom, för att driva fritidsgårdar som inkräktas och gängkriminella. Det är ju frågor vi måste ta tag i. Upp mer i ljuset. Är det här en unik händelse, det som händer i Botkyrka? Eller kan du se att det händer på fler platser? Du är ju bland annat bott i Södertälje. Ja, alltså det här, med, det här sättet som frågan om fritidsgårdarna har exploderat och att det utmynnade i en maktkamp som också berodde på att kommunstyrelsens ordförande hade personer som tyckte att de toppstyrde kommunen och partiet. Det skulle jag vilja säga är unikt. Men det är absolut inte unikt det här sättet att infiltrera och mjölka välfärdssystemen. Mm. Det förekommer mycket oftare än vad vi vill tro och veta. Det måste vi börja diskutera på ett helt annat och djupare sätt än vad vi hittills har gjort. Carina Gunnarsson kom ut med rapporter på SNS. Precis. Den heter väl, vad heter den nu? Det handlar om systemhotande verksamhet riktat mot kommuner. Och stat och kommun. Och hon hade ju tittat på Södertälje kommun då, följt den inifrån. Och där kan man ju säga att världen är väldigt liten. Carina Gunnarsson kommer från Södertälje ursprungligen. Hon och jag har gått på samma skolor nästan samtidigt och så vidare. Och det intressanta med det, den rapporten som kommer från SNS, alltså Studieförbundet Näringslivssamhälle, Sveriges tyngsta tankesmedja, den ligger i ett projekt. Där man tittar på den här typen av brottslighet och kommer komma med flera olika delrapporter. Men jag kan säga att akademin, alltså forskarna, har i de här frågorna så ligger de grymt väldigt mycket efter. Där bör, tycker jag, svenska akademin, svenska samhällsvetenskapliga forskare, som det här handlar om samhällsvetenskap och olika aspekter av det, de bör idka självkritik och fråga sig varför finns det ingen forskning på de här frågorna, på den här typen av gängbrottslighet, på den här typen av brottslighet som rör kriminella strukturer som till exempel kan föras tillbaka till klansamhällen. Förklaras av att vi har en stor migration från kulturer där korruption är ett inarbetat, det sitter i systemet sedan flera tusen år tillbaka i tiden. Till exempel i olika länder i MENA-regionen, alltså den regionen som handlar om Nordafrika och Mellanöstern och så vidare. Polisen är med. Politikerna är med i den här matchen. Vi journalister har äntligen blivit med i den här matchen. Men först nu börjar akademin, forskarna, vakna till liv om det här. Visst, det finns enstaka kriminologer som har sett på det här. Men bara det här exemplet med klan. Att forska på klaner, det har varit jättekänsligt. Det är ingen som har vågat ta i den frågan. Per Brinkemo, som jag tror har gästat det här programmet tidigare, han har ju skrivit några böcker, några reportageböcker som är väldigt bra, som handlar om att förklara klanstrukturerna och hur klansystem funkar och sätta in i en svensk kontext. Han och jag har jobbat en del ihop och vi har pratat om de här frågorna väldigt mycket. Och han har bland annat diskuterat Södertälje med mig. Jag utifrån och Per har föreläst och lärt upp mig i de här strukturerna. Jag, till exempel när jag jobbade på tidningen Dagens Samhälle som debattredaktör så kom Per Brinkemo till oss och hade en lång lunchföreläsning för oss. Så han satt ett par timmar med hela redaktionen och det var en... Och pratade om sin första bok då, om plan och stat. Och det var så superintressant. Och jag kände bara så här, wow, varför har ingen berättat det här för mig förut? Det här är ju jätterelevant. Det här är ju liksom, går ju i kärnan i mycket av det nya Sverige som har skapats av långtgående stora migrationen 20, 30, 40 år tillbaka och sånt där. Och då, men då visar det sig att när jag suttit och pratat med Per om det här, som har i grunden en väldigt akademisk synsätt på sitt jobb som journalist och författare, att liksom, man kan säga att han är hälften journalist, hälften forskare. Så att det finns ingenting forskat på det här i Sverige. Jag kan inte hitta någonting som är skrivet om klaner till exempel. Och det där är ju ett stort underkännande. Ja. Varför har inte akademin, varför har inte forskarna vågat forska om det här? För pengar finns, forskare finns, kompetensen att forska finns. Men man har inte vågat göra det. Men den självkritiska diskussionen i akademin, den skulle jag vilja se. Och den ser vi fortfarande inte. Jag tänker på Mats Alvesson har skrivit om funktionell dumhet i organisationer. Mm. Alltså att för att fungera en organisation så
fördummar du dig själv för att inte skapa drama, hindra dig från att bli befordrad, skapa oron i situationen. Så rädsla också. Rädsla. Man vill inte bli man vill inte vara den som kommer med dåliga saker, säger jobbiga saker i rummet liksom, och blir utskälld och anklagad för både det ena och det andra. Precis. Vi pratar ju om den här åsiktskorridoren till exempel, som är väldigt lågt i tak. Det är ju ytterligare ett sätt att definiera. Du skickade till mig nu i morse här en rapport från Försäkringskassan. Där man för första gången nu tittar på 2023. Vilka etniska grupper som är överrepresenterade när det gäller bidragsbrott. Precis. Eller om man född i Sverige, född utomlands, har två svenskfödda föräldrar eller inte. Där man ser en väldigt stor överrepresentation bland de som är utlandsfödda. I princip alla bidragsbrott. Det här är första gången man gör det här. Man söker kunskap 2023. Fast man vet att om... Det är ju ganska häpnadsväckande. Och vi kan säga så här. Ja, den här har presenterats. De första som skrev om den här nyheten, det är en så kallad nyhetsbyrån Verifiera, där jag har jobbat. Jag kan väl säga att jag var väl med delvis en av orsakerna till att den här blev offentliggjord eller började begäras ut av journalister. Och jag fick ett tips och några andra fick ett tips också om att det finns en rapport. Den här rapporten finns på Försäkringskassan, men det är väldigt mycket hush-hush. De vill inte att den ska komma ut och det är lite hemligstämplat och sådär. Men det fanns där, det var bara liksom diariefört. Och när vi fick tipset om att det här är diariefört, men då bara begära ut den och börja skriva om den liksom. Det här är ju ganska fascinerande ändå, att det är först nu det börjar komma. Vi ligger ju minst 10, 15, 20 år efter i den här typen av att analysera, förstå och försöka hantera den här sortens problematik. Men det är ju ett stort underkännande både av det politiska systemet, av tjänstemännen, av oss journalistiken, absolut, men också av forskare. Liksom. Men kanske kan du sätta fingret på det här då? Jag tänker på, nu är det ju mycket upplopp här i England och en av de saker som människor är arga i England, det är ju de här barntrafficking-gängen av pakistanier som då, man talar mellan 1400 till 2000 minderåriga barn som blev våldtagna, sålda till prostitution i Telford, Rotherham, jag tror det var 5-6 städer. Där polisen, sociala myndigheter, journalister, alla mörkade och vågade inte prata om att det var just pakistanska gäng, eller uttaget bara tystade ner alltihopa så att det inte kom fram. Det är liksom... Det är ett system där man är villig att gå över sitt eget samvete för att inte själv hamna i problem för att bli anklagad för rasism. Exakt. Det är ett systemfel. Det är i princip samma sak som vi har sett i Sverige i svensk journalistik under ett antal år. Nu är journalisten uppe på banan, men det tog väldigt lång tid. När jag jobbade på Dagens Samhälle, och vi var i Almedalen. Dagens Samhälle, det är som Dagens Industri. Det är en tidning för chefer, fast inte i näringslivet utan i kommuner och regioner, tidigare landsting. Chefer och höga politiker där liksom. Så vi pratar ju om frågor som ligger uppe på chefsnivån, men också mycket politik och sådär. Då ledde jag en debatt på vår lilla debatt- och intervjuscen. Och det här var 2013-2014. Någon gång, alltså innan omläggningen av migrationspolitiken kom senhösten 2015 av den då rödgröna regeringen. Då hade jag Lars Nord som är professor och medieforskare uppe på Mittuniversitetet, en av de mest erfarna i den branschen när det kommer till att forska på medier, men politisk kommunikation, politiska valkampanjer och allting sånt där. Jag hade honom där och sen hade jag Paula Bjäller som då var chefredaktör för Sverigedemokraternas partitidning, SD-Kuriren eller vad det nu hette. Och sen blev hon riksdagsledamot och ganska känd, och nu har hon lämnat politiken. Men vi pratade då, eller varför jag ville ha med de två, det var för att diskutera om bilden av SD. Hur hanterar journalister SD? Granskas SD på ett sätt som andra partier inte granskas och så vidare? Och då sa Lars något väldigt intressant. Han sa ungefär så här, nu är det inte ordagrant, men budskapet var det här. Han sa det att det kommer komma en omläggning i synen på hur man granskar SD och hur man granskar migrationspolitiken. Men den omläggningen kommer först, alltså, och journalisters sätt att förhålla sig till de här frågorna. Men så, den omläggningen kommer
Man kommer börja granska det här kritiskt först när regeringen kommer med en politikomläggning i migrationspolitiken. Den kom senare på senhösten 2015 när dåvarande vice statsministern som var miljöpartist stod och grät på den presskonferensen. Och då, plötsligt efter den, ja men då var det som att man lättade på locket, lyfte på det journalistiska locket som gjorde att vi kunde börja granska kritiskt, alltså effekterna av den stora migrationen. Klarade vi av den här mottagningen? Hade vi en integrationspotential? Vilka problem skapar det här i små kommuner och så vidare? Då var det plötsligt kommit få acceptabelt att skriva om det. Men inte förrän regeringen hade gett klartext. Men vad är det för syn på journalistiken? Alltså jag har blivit journalist inte för att springa patrull åt regeringen och liksom sprida regeringens budskap, dagens ukaser från någon presskonferens och som minister, utan jag tycker att journalister ska granska makten kritiskt oavsett om den är politisk, ekonomisk, finns i föreningslivet, handlar om den polisiära makten eller gängkriminell eller vad som helst. Men där var det som att i migrationsfrågorna, där levde vi i en stor tankebubbla där alla tyckte samma sak och det var inte okej och acceptabelt att ifrågasätta det. Vi kommer att kalla åsiktskorridoren. Det psykologiska, det finns en psykologisk term för det här, det kallas för groupthink. Det är att en grupp människor, ofta beslutsfattare, hamnar i en position där man ska ta ett svårt beslut. När alla tänker på samma sak och ingen vågar ifrågasätta det trots att man kanske tänker fel. Det här groupthink, det begreppet myntades av psykologer, forskare efter den stora Kubakrisen. Alltså när vi stod extremt nära ett kärnvapenkrig mellan USA och dåvarande Sovjetunionen, för att Sovjetunionen i smyg hade placerat ut kärnvapenmissiler på Kuba. Den processerna som då skedde i den här tajta gruppen kring dåvarande presidenten, som ju då var John F. Kennedy, det kom att kallas för groupthink. Och jag tycker att det här begreppet groupthink förklarar väldigt mycket av de strukturer som ledde fram till att vi journalister inte skötte vårt jobb. För vårt jobb ska alltid vara att kritiskt granska makten oavsett konsekvenserna. Men nu sprang vi patrull och sa att nej, men om vi gör någonting, skriver något kritiskt om migration, då kommer ju det gynna SD. Och vilket jag vill säga, ja men so what? Mm. Det spelar ingen roll vem det gynnar. Alltså jag går ju på den linjen att vi ska vara konsekvensneutrala. Det spelar liksom ingen roll vad våra granskningar får för konsekvenser så länge de är relevanta och korrekta i sak. Men där hamnar vi i någon jättekonstig bubbla, vi journalister. Men det här är ju bara en sakfråga kring migrationen. Mm. Men jag tycker jag kan väl se med samma mönster i alla frågor. Om det gäller vindkraften exempelvis. Nu har ju Henrik Jöns gjort en jätteintressant videokrönika om vindkraften i Sverige. De här uppgifterna har ju inte kommit fram i svensk media. Mm. Man har ju varit så otroligt lovprisande av vindkraft i Sverige bland journalisterna. Det är liksom den gröna omställningen, den svenska energipolitiken. Det är samma sak, den här stora gröna omställningen med de stora jätteprojekten, grönt stål och så vidare, som kallas upp i Norrbotten, upp i Luleå, Boden, med LKAB, SSAB och så vidare. Den har ju varit, det är samma sak där. Vi har inte förmått granska den kritiskt. Nu börjar det komma upp jättebra journalistik om som granskar det här kritiskt, bland annat via Affärsvärlden och professor Magnus Henriksson som är nationalekonom, som jag vet har gästat er också, som har dragit igång, varit med och initierat ett forskningsprojekt där man tittar kritiskt på det här. Och där visar sig att den här energipolitiken med, där vi lägger stenhårt fokus på statligt framsubventionerad vindkraft, har jättemycket problem. Men återigen, det där ska ju vi journalister redan ha tittat på. Nu har det kommit fram via duktiga forskare som har skrivit ett eget forskningsprojekt. Där tidningen Affärsvärlden för ett tag sedan hade en väldigt duktig chefredaktör som heter Peter Berntsson, som skrev en ledare på att nej, men det finns nog problem med det här. Jag tror att vi ska börja granska det här, till exempel med de stora vindkraftsinvesteringarna. Vad tycker ni, skrev han i en ledare, liksom i sin ledarkrönika, ett nummer. Och så skrev han något nummer senare, så han sa att jag har aldrig fått så mycket reaktioner på så någonting jag skrivit. Så många mejl, så många meddelanden, så många sms och vidare som säger att uppmuntrar mig och säger att det här är jättebra. Det är klart ni ska titta på det här som de kvalificerade ekonomijournalisterna är. Och då har de börjat granska det. Men det är liksom, det ska till en liten sån här
nischad, kraftigt nischad affärstidning som Affärsvärlden som anlitar duktiga nationalekonomer som forskar på det här för att det ska börja bedrivas bra journalistik. Och det tycker jag är jättebra. Men det är ju ett underkännande av de stora redaktionerna som borde ha gett den här granskningen istället för att bara springa patrull med Greta Thunberg hela tiden. Men vad säger det om Sverige? För det du säger nu om journalistiken, att man springer patrull med makten, några enstaka politiska partier framför allt. Mm. Men vi ser ju samma sak med myndigheten. Jag tänker på den här rapporten från Försäkringskassan. Mm. Först 2023. Ja. Ja, men man kan ju lätt dra slutsatsen att det har att göra med regeringsskifte. Ja. Att nu vågar man titta på de här frågorna. Jo, men det gör det ju, absolut. Men jag tror att det går djupare än så. Alltså, det är en jättebra fråga du ställer. Men det här frågan är om så här, varför sker det här i Sverige gång på gång på gång? Då gör det tidigare tillbaka i historien. Vi kan ta till exempel när vi hade en fast kronkurs. Det stora när som sen kraschade förra gången vi hade en borgerlig regering i början på 91. Där satt jag då och tittade på en debatt i riksdagen när dåvarande riksbankschefen hade höjt räntan till 500%. Bengt Dennis. Mm. Och på en fråga, på en journalistisk fråga på presskonferens, så var jag, hur högt kan du höja den? Han säger bara lugnt, the sky is the limit. Mm. Det där, alla som tänker det minsta kritiskt förstår att det här är helt vansinne att ha en styrränta på 500%. Det kommer krascha och paja allting. Så då hade man en extra partiledardebatt om det här. Vilket ju naturligtvis var i högsta grad relevant. Om det är någon gång man ska ha en politisk debatt i riksdagen så är det väl när man har tagit till en sån panikåtgärd. Det fanns en enda person i den riksdagsdebatten som vågade gå upp och säga att det här är vansinne. Det här kommer förstöra en massa småföretag. Det här håller inte, det här kommer krascha. Vem var det? Det var han som vågade vara djävulens advokat. Det var Ian Wachtmeister, partiledare för Ny Demokrati ihop med Bert Karlsson. De ansågs som riktiga clowner. Men en av de clownerna var den enda som orkade, vågade och hade mod att gå emot strömmen och säga sanningen och berätta om vad som skulle ske. Vilket var exakt det som skedde bara några månader senare. Är det bara hovnarren i Sverige som kan säga sanning gång på gång? Ja, lite så. Och jag tror att det i sin tur beror på ett svenskt karaktärsdrag som inte bara finns i politiken eller i företagandet, i praktiken överallt. Jag tror att vi svenskar är väldigt konflikträdda. Och det är den här konflikträdslan som gör att vi har väldigt svårt att gå emot strömmen. Oavsett om det är i politiken eller om det handlar om jättestora investeringsprojekt som grönt stål uppe i Norrbotten. Eller om vi sitter på en middagsbjudning med några bekanta som vi känner sedan tidigare, några bekanta som inte känner tidigare. Det finns starka sociala straff med att ställa sig vid sidan om. Det är någon som har dragit där, jag kommer inte ihåg vem det var som gjorde det, men som drog en jättebra parallell till Sverige och Frankrike. Hur olika vi ser på det här med konflikter, om vi vågar ta dem eller inte. Man sa att om vi sitter på den här middagsbjudningen i Sverige, med några bekanta och några inte bekanta, och någon tar upp någon politisk fråga som är känslig. Säg att jag hade lyft upp migrationsfrågorna för några år sedan och sagt att nu måste vi besätta stopp, det här går inte längre. Då hade det blivit jättejobbigt, det hade blivit dålig stämning, så här, oj oj oj, nu är det jobbigt. Och man börjar känna sig lite så här nervös i magen, alla gör det, så här kan vi inte ha det. Och så hade vi till slut ändå jämkat ihop oss. Vi hade hittat den minsta gemensamma nämnare. Och så hade vi gått vidare därifrån och släppt den frågan. Medan i Frankrike, om vi hade haft samma middagssamtal där, men med bara fransmän, då sa den här personen att då kan du ge dig den på att då hade det ens att då hade någon av middagsgästerna suttit att det här är tråkigt och bara slängt upp en riktig rökare till retorisk bomb för att få igång diskussionen och alla hade ryckt ihop och liksom så fransmännen kan stå och argumentera, det kommer enorma olika skador i deras munnar. Och de hade gått därifrån utan att hitta någon kommunikation, någon gemensam nämnare. Men varit jättenöjda och tyckt att det här var den bästa middagen på länge. Därför att där tycker man att det finns ett egenvärde i de här debatterna, ifrågasättandet. Ja visst, vi gör så här idag men vi kanske kan göra så imorgon. Alltså det finns ju en intellektuell tradition av tunga intellektuella i Frankrike som hela tiden ifrågasätter det bestående. Vi kanske skulle ha det lite mer i Sverige. Mm. Jag tror att det är det som kan var förklaringen till den här frågan och ställer varför vi ser det gång på gång på gång och inte bara i politiken. Utan det genomsyrar hela samhället. Ja, och det tror jag mångt och mycket handlar om svenskarnas konflikträdsla. Sen, när vi väl vänder byter policy, som i migrationspolitiken, eller när det gällde kronkursen, eller när det gällde NATO-inträdet, eller när det gällde EU-inträdet. Plötsligt tycker alla svenskar en sak,
men lite, det finns alltid någon liten opposition som vill ändra, men i praktiken hela etablissemanget tycker en sak och sen svänger vi så här bara, pang, och då tycker alla, ja men det är klart vi ska gå med i EU, det är väl ingen som ska ifrågasätta det, eller nu ska vi gå med i NATO, vi behöver det, och då säger jag, jajamensan, det är klart vi ska gå med i NATO liksom. Och om någon har då en tidigare ställningen, ja då blir man i den här personen som är utanför då, då. Ja, exakt, för då har man ju inte förstått att, nej men nu, vänta nu ska inte du komma här och vara jobbig och påpeka att vi har varit neutrala i 200 år. Mm. Du måste ju förstå att nu ska vi ha en ny policy. Nu ska vi alla vara överens om det. Då blir Putin-kramare mot NATO. Ja, precis. Då blir man anklagad för det. Och sen så blir man återigen, då kommer den här konflikträdslan. För alla lyckas på något sätt. Det är som en magisk hand som bara svänger på någon. Och det är oklart hur den här magiska upphanden svänger, men den kommer där. Det där är intressant om man lyssnar lite på folk som ser på oss utifrån, som alltså inte är svenskar, men som kan Sverige ganska bra. De brukar säga det, att de är helt fascinerade för, de förstår inte hur det här policyskiften går till. För ni tycker A och sen plötsligt tycker alla B. Och ni svänger på bara någon vecka. Hur går det där till? Jag säger, ja, det är ytterst diffust och så förklara. Ja, men det är så vi svenskar funkar. Liksom. Vi kör någonting tills det inte funkar och då byter vi. Då pratar vi ihop oss snabbt om vad som vi kör istället och så kör vi det. Och då ska jag alla förstå att nu ska vi vara med på det. Det är som en starar som flyger. Man vet, det finns ingen logik vilket håll de går. Nej, men precis. Nej, men det är verkligen så här floppbeteende. Ja. Absolut. Ja. Bara en sista fråga. Alltså, vi har ju varit ett högtillitssamhälle. Ja. När jag tittar på den här rapporten nu från Försäkringskassan så kommer ju kontrollen öka. Man talar bara att man har inga kontrollsystem. Man kommer skaffa sig kontrollsystem. Nej. För vi har inte behövt det tidigare. Nej. Den invandring som har skett, här någonstans behöver vi ju liksom ha en öppet samtal om att vi går från ett tillitssamhälle, någonting som är väldigt fint och har varit liksom vår största tillgång kanske utöver vår, liksom vår industri, som också har byggt på tillit, till att vi är ett kontrollsamhälle. Ja. Där ett handslag gäller. Ja. Tar man i hand på att vi ska göra en deal. Vi bygger en kåk tillsammans och det kostar så här mycket. Då tar vi hand på det och då gäller det. För visst, vi skriver kontrakt i efterhand. Men det är ändå handslaget som gäller. Liksom. Tilliten till främlingen. Ja, precis. Och till motsats till klansamhället. Mm. Där man inte litar på främling och därför blir det klansamhället. Men för klanen är ju en alternativ stat. För att där klansamhällen har ju växt fram. Det har varit den statsbildningen som har växt fram i brist på en stat. Ja. Och där man har förtroende bara för den egna klanen, de nära släktingarna, eller långt bort i stan släktingarna, men som de tillhör samma klan, men inga andra. Och det har ju sina kulturella förklaringar till att man har haft väldigt låga eller till och med obefintliga statsapparater i de här länderna. Men kan du jag undrar vilka tankar du har kring att vi går från att vara ett högtillitssamhälle, man gör saker på heder och samvete, man gör sin plikt, kräver sin rätt, men betoning på att göra sin plikt. Ja. Till att bli ett kontrollsamhälle där människor inte litar på varandra och där man ser sina egna intressen främst. Den här resan mellan de här två punkterna, hur kommer den se ut i Sverige? Ja, alltså jag tror att den är både smärtsam för att vi har ju nu en grov kriminalitet. Både den våldsamma kriminaliteten när man skjuter på gator och torg. Tonåringen skjuter ihjäl varandra med militära automatvapen som jag tidigare, som är helt bizarr. Men vi har ju också den större, den mer dolda brottsligheten som omsätter de stora pengarna, som är den här ekobrotten och mjölkandet av välfärdssystemen. Det som vi ännu inte har talat om, det måste vi tala mer om. Och då måste vi ju acceptera, och den acceptansen kommer ju nu. Det ser vi till exempel via den här Försäkringskassan-rapporten som inte, ja men när den nu kommer, vi får ju se vart den tar vägen. Den har ju bara varit offentlig några dagar, men jag är säker på att man kommer skriva uppskattande på ledarsidor om den här rapporten. Och när den kommer ut på stora redaktioner, för det är jättebra nyheter det här, så den kommer komma ut. För några år sedan då hade man ju lagt fokus på att nej men så här kan man ju inte säga, så här kan det inte vara. Varför skriver Försäkringskassan en sån här rapport? De är rasister. Sitter det rasister på Försäkringskassan som vill skifta vår politik? Är de någon slags SD-sympatisörer smyg? Nu pratar vi istället klarspråk om att ja, men här har vi ett nytt samhälle. Vi har en ny problematik. Hur ska vi bäst hantera den? Jag brukar förenklat säga att vi ska titta på det som USA gjorde när man tog de stora nedrustningssamtalen med Sovjetunionen. De som kallades för SALT,
salt 1, salt 2, salt 3. Man skulle börja växla ner antalet missiler, antalet kärnvapenladdningar som kunde spränga jorden i luften 100 gånger om. Man tyckte att det kanske bara räcker med 50 gånger om. Det är i sig absurt, men det går åt rätt håll. Och då var det någon av de här amerikanska toppförhandlarna, jag vet inte vem, men som fick en fråga av journalisten och sa: men hur vet ni att ryssarna kommer hålla det de lovar? Och då sa han något kort och kärnfullt. Han sa: trust, but verify. Alltså, ha tillit, men verifiera. Kontrollera. Vi utgår från att ryssarna gör allt de säger, men vi kontrollerar precis vartenda steg. Och det är där jag tror vi måste gå i Sverige, till vårt välfärdssamhälle som bygger från att bygga på tillit till principen trust, but verify. Vi litar på att du har rätt, men vi kontrollerar allting, för att vi har sett alldeles för många exempel på där man medvetet har vittjat välfärdssystemen. Och det måste vi sätta stopp för nu genom att införa kontrollsamhällen. Och då kan man ju tycka det är synd, men samtidigt så är vi i Sverige ganska pragmatiska och varit genom alla tider. Och vi vet att nu har vi, det här är konsekvensen av en väldigt generös migrationspolitik de senaste 30 åren, där vi inte har funderat på om vi har en integrationspotential eller inte. Det har skapat ett antal nya problem, och då måste vi hitta bättre sätt att hantera det på. Så vi kommer och det är ju till exempel, ja, det är ju som den här rapporten på Försäkringskassan, eller den så kallade nya utbetalningsmyndigheten som ska titta och kontrollera på alla sådana här felaktiga utbetalningar som sker, som både beror på, som absolut inte bara behöver bero på ekonomisk brottslighet, utan lika ofta på att systemen är tokigt konstruerade. Det är liksom svårt. De är svåra, de är snåriga. Så här, det är svårt att göra rätt och lätt att göra fel. Mm. Vi måste ju bygga om systemen så att det blir lätt att göra rätt och svårt att göra fel istället. Mm. Liksom. Så att vi har ju en lång resa att göra, men det vi måste göra för att klara av den resan, det är att slänga upp frågorna på bordet och titta på dem ur alla aspekter. Vi måste våga göra det som Brinkemo gjorde när han skrev sina böcker om klan och stat. Men vi kommer att göra oss mer misstänksamma också. Alltså, vi är ett högtillitssamhälle, så litar vi ju på främlingen, inte bara vår egen sort, utan främlingen av en annan sort också. Exakt. Och det, jag menar, det har ju gjort Sverige till ett av världens ledande välfärdssamhällen. Vi har ju varit otroligt framgångsrika. Det beror ju delvis också på naturligtvis att vi har stått utanför två världskrig och haft en oförstörd produktionsapparat och så vidare. Men väldigt mycket av Sveriges framgångar som nation bygger ju på den höga tilliten. Och då, tyvärr, så måste vi nu gå från ett system som enbart bygger på tillit till ett system som bygger på tillit och kontroll. Och det fascinerande med det, kan man ju säga, om vi kopplar tillbaka till den här politiken som vi har pratat om, det är att ingen, hävdar jag, ingen svensk väljare har röstat för det systemet som vi har idag, eller det samhället som vi har idag, med den här tunga gängkriminaliteten, med alla mord, med alla skjutningar, med alla sprängdåd, med alla sofistikerade ekobrott. Ändå är vi där. Och hur kommer det sig? Det kan man ju ta sig en funderare på, tror jag. För att förhoppningsvis kan vi dra några lärdomar av det som är viktiga för framtiden. Kanske för många hästväljare. Ja, vi återkommer kanske i ämnet kriminell brottslighet och organiserad brottslighet och välfärdsbrott i ett annat tillfälle, Henrik, när du har skrivit väldigt mycket. Ja. Tack för att jag fick komma hit. Tack så jättemycket att du kom. Och välkommen du som har tittat nästa vecka till nya program. Sprid gärna detta på sociala medier så fler får del av det. Och tack för att du har tittat.